Så friidrott, eller rättare sagt löpning. Finlands idrottsförbund har nu för andra året arrangerat löpskolor runt om i landet. Vi åkte till Borgå för att ta reda på vad verksamheten går ut på. Löpskolan i Borgå är en del av friidrottsförbundets projekt Nyland springer. Och så här förklarar en av arrangörföreningens eldsjäla vad det hela går ut på. Se on viikoittainen yhteisjuoksu, mihin jokaisen on mahdollista tulla mukaan tasosta riippumatta, iästä riippumatta. Ja ajatus on, että se on viikoittaista ympärivuotista toimintaa, ettei se ole sellaista kurssimuotoista, että kuukausi ja sitten se on siinä. I år har mellan 60 och 140 utövare sökt sig till träningspassen i terrängen kring Kokonhallen. På programmet finns även en teorilektion per vecka som varit uppskattad bland deltagarna. Då går vi igenom sånt här som löpteknik och hur man ska äta och hur man ska sköta om sig. Vilket ju nog är viktigt om man aldrig har löpt förut. Vad är det speciellt för nya grejer du har lärt dig här i löpskolan? Till exempel en sån sak att de flesta av oss som börjar löpa eller blir intresserade av att börja jogga, så vi tar i alldeles för hårt. Kör ut oss alldeles för snabbt och så ger vi upp. Man får ont i benen, man får ont i axlarna, man får ont i fötterna och man har tagit i alldeles för hårt. Till löpskolan är så gott som alla välkomna. Allt från barn i lekskoleåldern till lite äldre. Det är faktiskt härligt, en sån här fin känsla när man sticker iväg på söndag när man har de där små knattarna som går en till midjan. Och sen har man sin egen åldersgrupp och yngre kvinnor och män som har sprungit länge och som kan vara med i gruppen och dra en liten stund för att liksom motivera en. Då Sportnytt hälsade på en kylig torsdagskväll så dök cirka 100 personer upp för att löpa och framförallt njuta av känslan att träna tillsammans. Ringa och vara med och leka. Att det är roligt när jag fick, när pappa kom med. När pappa kom med? Ja. Var det du som lockade med pappa eller pappa som lockade med dig? Jag lockade med pappa. Hur tycker du att du har utvecklats här under de här gångerna du varit med? Under de här senaste åren har ju mina resultat bättrats bara för att jag har varit här och springa. Allt har bättrats, konditionen och allt. No, kyllä se on ihan saatu sitä vähän vauhikkaampaa juoksua järkevästi mukaan. Et se on se suomalainen tapa juosta sama lenkki samalla vauhdilla joka viikko. Ja nyt kun ollaan sit opetettu, että välillä pitää juosta hiljaa ja sitten välillä taas saa juosta oikeasti vähän kovempaa, niin kyllä se juttu on. Under de senaste åren har finländsk långdistanslöpning intrusat marknaden, men kanske löpskolorna är ett startskott för en ljusare framtid. No, vi har ju först nu börjat med den här springningen, liksom så en gruppspringning, så här kommer vi nu ännu sen om några år så finns det bra långdistanslöpare nu ännu.